God morgon internet! En sak idag är tillbaka. Eh, idag ska det handla om edtech, eh, teknik för lärande kan man säga, eh, och tre olika perspektiv på det. Och det första, det är att, och det här är en nyhet som jag tror egentligen inte ska släppas förrän på fredag, men det ligger ju ute, så varför inte Varför inte breaka det? Eh, jag har ofta pratat om Khan Academy den här fantastiska tjänsten som skapades av Salman Khan för, för lärande. Det började med att han gjorde YouTube-videos till sina kusiner eller vad det nu var för någonting. Och sen så har det här då vuxit till en tjänst som idag omfattar långt mer än bara matematik och det är, det är spelträd och det är lärare kan sätta upp sina klassrum och så vidare. Och det här har räddat, det här har räddat lärande för, för miljontals barn där ute skulle jag vilja påstå, som har svårt för den vanliga modellen. Och det är så snyggt och så bra och det har funnits inledningsvis på engelska och sen på spanska och sen på många, många, många andra språk men inte på svenska. Men nu är det på gång! Så att om du går till sv.kanacademy.org eh, så kommer du se ett embryo där till den svenska versionen. Och det är ett litet, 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 litet team, framförallt en man faktiskt, som har varit igång och, och, och börjat göra den här översättningen nu. Och det behövs mer folk på det, men nu kan vi se att det här verkligen rullar. Eh, vill du engagera dig så går du till Facebook och letar upp gruppen Kan Academy på svenska. Och så kliver du in där och börjar engagera dig. Eh, och Det behövs massor med folk här nu för att översätta alla de här hundratals kurserna. Än så länge så är det eh, grunden på sajten och det är eh, aritmetik, eh, räknelära som, som är översatt svenska. Men mer kommer framförallt med din hjälp. Det här är, jag är så lycklig över att Khan Academy äntligen finns på svenska. Eh, det har varit en tröskel. Jag tycker att alla ska prata engelska eh, men, men det är klart att så länge läget är som det är så behöver vi en svensk Khan Academy. Nu är det på väg. Hatten av för er som har jobbat med det här. Eh, Framförallt med, jag ska bara kolla så att jag får namnet riktigt rätt här nu. Eh, Framförallt Olof Paulsson som verkar ha gjort ett jättejobb med detta. Eh, och när vi då pratar om Academy som ju är en, en gratis tjänst, så ska vi bara slinka över på det här med att det ofta pratas om hur mycket pengar det är i Det här är alltså den andra grejen då. Eh, nu har jag inte sett siffrorna för 2018 än men 2017 så var det så att internationellt så investerades det 10 miljarder nya dollar i edtech. Och man pratar ju om edtech som en, en vad heter det, biljon dollar industri globalt så här med både den tekniken som utvecklas men också med plattformar och tjänster och så vidare. Och då är det ju väldigt lätt att tro att oj vad det här är dyrt för skolan. Men, men grejen är att av de investeringarna som sker i Edtech idag så är det bara 20% av dem som är, vad ska man säga, riktade mot traditionell skolverksamhet. För att vad som händer här nu är att man tar det här med, med evigt lärande, livslångt lärande på allvar. och man, man investerar alltså massor i Edtech idag som är riktat mot företag och organisationer och privatpersoner och så vidare. Så att av de investeringarna som någonstans då liksom kan som en indikator på hur mycket pengar man tror att det finns att tjäna på teknik för lärande, så är det bara 20% som går till, riktat mot den traditionella skolan. Medan resten då handlar om, om eh, det större skåpet av lärande. Och jag tycker det är viktigt att hålla i, hålla i huvudet, för det pratas ofta om hur, hur dyr tekniken är för skolan. Och Khan Academy då är ju ett exempel på en gratistjänst. Det finns massor med sådana gratistjänster, jag har pratat om Duolingo och så vidare, som utmärkta tjänster för skolan att använda som är gratis. Men det är ju inte bara då de här ideella och semi ideella aktiviteterna som är, är gratis för skolan. Utan andra gör ju också spännande saker. Och Nu tipsade jag om Anchor igår och jag har fått in ett gäng frågor och kommentarer redan. Och nu är vi då inne på det tredje spåret här och det är vad de stora företagen gör på Edtech. Vi ska se om ni kan höra vad eh, Andreas Wallström som är lärare i Luleå, Boden. Han heter i alla fall Andreas Lulia på Twitter. In och följ honom, han gör mycket bra grejer. Så här sa han till mig igår. Hej Jocke, jag skulle vilja, det var kul om du gjorde en djupdykning i Microsoft megasatsning på skolan i och med Teams, klasshanteringsboken, learning tools och nu sista uppköpet av Flipgrid där lärare kan ge uppgifter till eleverna i videoformat och även då få svaren utav eleverna i videoformat. Så att nu kan eleverna alltså visa sina kunskaper på andra sätt än, än i text. Det är otroligt intressant vad det kan göra för, för oss lärare. Det var kul. Hej! Visst är det grymt? Och, och Det har kommit in flera sådana här kommentarer ifrån er i, i Anchor. Jättebra. Andreas, jag håller helt med dig. Det är klart att vi ska djupdyka i det här. Men jag har faktiskt en lite annan plan just nu och det är att vi, att vi kanske ska börja med att testa Flipgrid. Du pratar ju om det här Microsoft-verktyget numera, de köpte ju det lite grann under, under radarn kan man säga att det köpet gick förra sommaren. Jag tror det var juli 2018 som det blev klart. Och Flipgrid är precis som du säger, det är ett verktyg där man kan arbeta med video i undervisningen. Läraren kan på ett väldigt enkelt sätt ställa frågor eller be om, om små utvecklingar och sen så svarar eleverna via sina appar eh, och antingen spelar in video direkt eller, eller gör en mer producerad video med screencast och så vidare och så har man då lite tid på sig. Och jag tycker det här är grymt av flera skäl. Det ena är att det är ett jättesmidigt verktyg naturligtvis. Det andra är att vi vet att video engagerar och att det här är en, en spännande form för att få igång dynamiken och konversationen och, och trycka på massor med rätt knappar för dagens ungdomar. Eh, men det tredje är faktiskt att vi behöver bli bättre på muntlig presentation. Alltså rent allmänt, om man tittar på svenskar och, och retorik och såhär, vi är jäkligt dåliga på det här. Och att kunna prata in i en kamera och förmedla sina, sina kunskaper, och färdigheter, och sälja sin idé, eh, är otroligt, otroligt värdefullt. Så jag ser en stor bonuseffekt i detta. Och innan jag då pratar mer om detta i en annan en sak idag, så tänkte jag att ni går iväg till ni går faktiskt iväg till, det heter ju då Flipgrid. Så ni går iväg till Flipgrid, tankar hem appen antingen i er, er mobiltelefon eller er padda. Och sen så skriver ni, när ni har tankat hem den, så skriver ni en sak idag. att ni vill gå till den, till den skriver in flipkoden en sak idag helt enkelt. Och då kommer, ni till en, då kommer ni till en sida som ser ut så här, där jag har lagt upp två stycken frågor två stycken tankar som jag vill att ni ska försöka utveckla. Den ena handlar om livslångt lärande och den andra handlar om vad du kan göra i bilen. Allting kommer att bli glasklart när ni går dit där. Så att, ta nu hem appen Flipgrid eh, och skriv in flippkoden ensakidag. Eh, och den som jag tycker gör den, den eh, helt enväldig dummare här, den som jag tycker gör den roligaste insatsen där, kommer jag se till att skicka en sån här Dunning-Kruger-tisha till. Och ni kommer väl ihåg den, inkruger-avsnittet ifrån en sak idag. Hörni, det var jättekul att vara tillbaka. Det blev lite långt idag. Jag ska försöka hitta sätt att integrera era inspel, så att på ett bättre sätt så att det inte tar så mycket tid. Men tre saker idag. Kolla in sv.canacademy.org och engagera dig i gruppen Con Academy på svenska som finns på Facebook. Ehm, tro inte att EdTech är så jäkla dyrt som det verkar när man tittar på investeringarna och vad som snurrar runt där och dessutom många gratisverktyg. Och tre, Gå till Flipgrid, tanka hem appen Flipgrid och skriv flippkoden ensakidag och engagera dig i vår lilla video, tjosan, fram och tillbaka där. Och så kan du vinna en Dunning-Kruger t-shirt! Vi ses imorgon!